Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Idag är det episod 4. Förhoppningsvis ska mitt Elgato ha fungerat. Nu har jag försökt fixa det, ändrat inställningar, kollat på internet och så vidare. Så vi får se om vi kan spela in utan några problem. Så i alla fall idag, innan vi går in i kalendern, så kan vi ta och visa er här hur tabellen ser ut. 4 spelade matcher har vi, ligger 3 på 8 poäng, Liverpool 1 där och Arsenal med 9 poäng, fast de har vunnit alla sina 3 matcher. De har en match mindre spelad. Sen vill jag visa er här att den som leder skytteligan just nu är Lukaku. 5 mål just nu, och nästa Manchester-spelare är alltså Sanchez, alltså United-spelare. Och sen Herrera då, jag vet inte vad Christian är. Jag kanske bara har 1 mål som sagt, just det. Nej, jag har 2 mål. Jag kommer inte ihåg vilka 2 mål ens jag gjorde. Jag vet att jag gjorde 1 straffmål, den syntes inte, för det var i den där episoden som inte kunde bli av. Sen vet jag faktiskt inte vad som hände. I alla fall, kalendern idag, vi ska spela mot Watford och UEFA Champions League. Så låt oss hoppa in med en gång, utan mindre snack. Let's go. All right, vi har alltså nästa match, Manchester United mot Watford. Det var någon som frågade mig på kommentaren vilken formation jag kör, eftersom jag nämnde att jag ändrat formation. Jag kör ju 4-4-2 holding, det är den jag kör. Förresten, jag har också tänkt på kanske även göra en Ultimate Team-serie. Hade ni varit intresserade av att se det? Då kommer jag göra så att jag gör varannan vecka en episod, eftersom jag hinner nog inte mer än en video per vecka. Vilket jag tycker är lagom med den lilla tiden jag har tyvärr. Men, oj. Men vad jag skulle säga är att då kommer det bli en episod på varannan. Nej, en episod på varannan serie har det blivit då i sådana fall. Så istället för att det kommer upp den här My Player. Åh nej, det är farligt. Istället för att det kommer upp My Player varje vecka, så kommer det komma upp varannan vecka då. Och sen så växlar jag då varannan vecka med en Ultimate Team. Hade ni velat det? Då tycker jag, oj oj, vad var det för fel? Då i alla fall tycker jag att ni ska kommentera nedan, så att jag får höra era åsikter. Eller höra kanske inte, men läsa i alla fall era kommentarer. Pogba. Långskott! Vi tar det igen. Finess den här gången då. Aj, aj, aj. Pogba. Ingen på honom. Åh, vänta. Vänta! Vad är det som händer här? Lukaku är ju så bra, han är ju vänsterfotad. Jag bara skjuter med höger. Sätter in allting ändå. Pogba misslyckade skott. Nickar den till Lukaku. First touch. Ingen touch eller kontroll här. Han bara skjuter stenhårt. Nej, vilken boll. Alltså, vilket mål. Den här borde aldrig ha gått igenom. Jag fattar inte. Det var missbedömt av Thiago Silva. Hallå, va? Det är inget mål, eller? Hallå, det räknas ju inte som mål väl? Det har inte gått helt över linjen. Till och med teknologin är fuskare. Nu gäller det. Alltså, det är helt sinnessjukt hur dessa bollar går igenom. Oh. Hallå, blev det inte tunnel typ här på någon spelare? Jo, där var det. Alltså, riktigt. Pissmål. Skjut! Oh. Kom igen, viktigt, viktigt, kom igen nu. Det här är ju svårare än jag trodde alltså. Fortfarande kör jag på legendarisk. Alltså jag måste säga, jag hatar de här inläggen. Jag måste typ kontrollera och ändra spelare. Är det så för er också? Christian, lägger upp den till Sanchez. Jag ser Lukaku. Det är... Åh, synd, det här kan bli ett riktigt snyggt. Nej, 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 det var ett riktigt fel av mig. Inga billiga mål här. Vad är det för touch? Till och med jag som inte är fotbollsspelare har bättre touch än det där. Men du behövde inte göra så där. Jag vill bryta bollen. Kom igen, 73 minuten. Vi måste försöka få till någonting nu. Ja, boll ut där till Sanchez. Ska vi se, Lukaku. Åh fy, vad snyggt mål. 80 minuten är ju helt fantastisk. Först djupledsbollen ut från Christian. Oj, nu är solen på mig här. Vad skulle jag säga? Djupledsbollen ut på Christian till Sanchez. Och den, alltså det inlägget är ju fantastiskt. Jag ska bara ta bort den här solen här. Ja då, nu blir korvgubben glad. Hallå, jag är helt borta.
Snälla, snälla, bort med den. Pogba. Sané, jobba då hem. Nej, nej, inget. Inte dit. Oh, yes, yes. Vi vann den. Vi tog hem det här. 3-2-vinsten. Riktigt tung. Där kommer de fansen som har åkt hit till Watford för att titta på den här matchen. Åh, vad fint. Vad är det här? Fy, vad snygg animation. Bra jobbat, FIFA. Det var på tiden liksom. Tog det så lång tid innan ni la till den här animationen. Young Boys. Ingen aning vad det är för slags lag. Det låter som någon korplag egentligen. Men det verkar ju inte så. De är ju Champions League liksom. Ska vi se. Oj, oj, Christian är på G. Men nu. Se om vi kan mata Christian där. Redan Christian. Första Champions League-mål. Och det är redan 1-0. Andra minuten. Synd att jag inte bara spelar så här bra i, vad heter det, Premier League. Men det spelar ingen roll. UEFA Champions League är minst lika viktig. Alltså Christian och Lukaku där på topp är riktigt, riktigt nice. Young Boys, berätta till mig. Jag vill veta var de kommer ifrån. Vilket land och vilken liga de spelar i. Och vänta, ingen är på Pogba. Om vi kan få in den. Alltså får man läge med Pogba så måste man ju skjuta. Den är så farlig. Hjälp. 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 Åh, det sker. Mycket bra. Nu rensar vi här. Bort med den. Ja då. Alltså jag hatar fortfarande det här. När datorn väljer spelare åt mig. När bollen är i luften. Det är jättejobbigt tycker jag. Mycket bra på ballongskott. Nej, fy vad dåligt. Tejes. Mycket bra försvarsspel. Vad var det? Fy, vilket pissmål. Vilket pissmål. Jag hatar det där fula steget. Att FIFA inte har tagit bort. Det är ju så himla löjligt. Särskilt. Alltså titta in det här. Kolla, kolla. Alltså vilket mål de gör. Efter första halvlek står det 1-1. Jag är nöjd med spelet. Dock inte med resultatet. Bra. Bra. Till Krille. Christian! Fy, vad nära! Skjut in den! Nej! Åh, vad nära! Christian kunde ha gjort 2 mål. Kom igen, bra. Nej, hej, hej, hej! Hej! Bra. Men varför gör ni en sån pass? Men vad är det för skitspel? Vad är det för pass, Silva? Titta, det är ju en spelare där. Den här matchen har blivit bara på tur. All BS. För koncentrerad, 78 minuten. Varför måste jag jobba alltid från underläge? Det gör mig stressad. Varför är de så bra? De är bättre än Premier League-lag. Det är ju... Det make no sense. Det som började så bra ledde till att vi förlorar 2-1. Vi ska avsluta den här episoden med en match mot Wolves. Och jag har valt ut det här laget eftersom det förra laget, eller så här mitt vanliga lag, är lite trötta efter den Champions League-matchen. Så vi kör med detta laget och så hoppar vi in mot Wolves i den sista matchen för den här episoden. Let's go! Jag hade problem med passningarna i förra matchen och det är problem redan nu. Det ordnar till, eller jag måste kanske lära mig börja spela detta FIFA istället för att börja klaga. Nej, nej. Ja. Vad gör jag? Vad gör jag? Jag ska aldrig passa. Jag har lärt mig det nu från den här episoden. Vi ska rensa bort den. Det är så himla farligt där. En boll från Valencia. Vi lägger in till Lukaku. Mycket bra gjort, Fred. Imponerande. Bra. Bra. Lukaku! Nej, det är sån otur. Hallå, Fred är ju helt imponerande. Alltså, vem är Fred? Jag visste inte ens att han fanns i mitt lag förrän han började klaga att han ville ha mer speltid. Fred, gör någonting. Alltså Fred. Bra, Lingard. Gå, gå. Till Rashford. Nej, det var inte Rashford. Han vrider och vänder med mig. Hela min backlinje är helt snurrig. Ja. Där är någon. Där är någon som borde skjuta. Vad är det du väntar på? Jag skjuter ju. Ja, damer och herrar, andra halvlek alltså. Fan, det är 0-0. Jag har ingen chans mot datorn när de är så här bra. Det är overkligt bra. Det är värre än Barca ju. Go Rashford. Till Lukaku, Lukaku. Vänta. Fint där, Fred. Men, vad konstiga långskott. Let's go. Skydda, skydda. Hallå, mina spelare är helt... Han var 1 millimeter från att göra mål.
Vi ser han till Rashford. Rashford. Ja, Rashford. Kom igen. Vänta på Lukaku. Lukaku! Yes! 17 minuter, det är så viktigt. Lukaku bara öser in massa mål. Det är helt fantastiskt. Åh, fy vad glad jag är. Här kan ni se bollen från Christian till Rashford. Tar emot den, väntar in Lukaku som gör inga misstag där. De pressar högt alltså. Hjälp! Oj, oj, oj! Vad var det för tackling? Så himla farligt. Jag pallar inte 1-1. Nej, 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 nej. Vi håller in det här. Nu lugnar vi ner oss. Exakt så som det sker sig. Vi lugnar ner oss. Slösar på tid. Och så skjuter vi den bort. Gå, Lingard. Fint. Till Christian. Vilken boll! Christian! Om den hade haft lite mer skruv. Så hade jag kunnat göra mitt tredje mål i Premier League. Men det avslutas med 1-0. Bra jobbat. Det var riktigt tung seger alltså. Inte lätt. Men vi fick de tre viktiga poängen som vi behöver. Statistiken här, jag förstår inte varför det är 4-3-3. Det är absolut inte vad jag spelade med. Lukaku ska inte vara där nere. Men vad jag ville säga här är att Fred spelade väldigt, väldigt bra. Jag var väldigt nöjd med honom. Jag kanske ska börja spela med honom lite mer. Faktiskt, han får godkänt. Och korvgubben är nöjd. Även bra spel från Rashford. Och även Lingard. Det var bra byte, de fick spela lite. Jag spelar knappt med dem. Så det var bra att rotera lite i laget. Mina damer och herrar, vi har kommit till ett slut på den här månaden och även den här episoden. I nästa episod kör vi mot West Ham och det här laget, Gillingham. Det är någon cup eller så, jag vet inte. Och sen ser oktober månad ut så här. Oj, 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 kolla vilka matcher det är som väntar oss. Men det är inte förrän... Jag vet inte om vi hinner spela Valencia i nästa episod, men vi får se. Så här ser faktiskt tabellen ut när vi avslutar den här episoden. Vi har 14 poäng, ligger ett där med 4 vinster, 2 spelade lika. Arsenal har 13 poäng med en match mindre spelad, så om de vinner så kommer vi ligga tvåa då. Men det är ändå bra och det är väldigt positivt för United-spelarna. Det var då allt för den här episoden, jag hoppas ni tyckte om den här episoden. Jag tycker det är så roligt att spela den här serien faktiskt, så jag hoppas det är lika roligt för er som det är för mig. Och ja, skriv gärna en kommentar om ni undrar någonting. Likea gärna videon, dela med den med folk som ni tror skulle tycka om den här serien. Och ja, vi syns i nästa episod. Och förresten, glöm inte, är det så att ni är intresserade av Ultimate Team-serien, skriv det i kommentaren så kommer jag läsa dem. Så tills dess får ni ha det så bra. Ha det gött allihopa.